Ja, stora siffror så här mellan två förväntade topplag i divisionen. Hur var den här matchen tycker du? Nej, det var lite fram och tillbaka där i första perioden tycker jag. Vi, såklart, var det 4-3 efter en period. Det vill inte vad något lag vill se egentligen, men det var skönt för oss att få en sån här match. Jag tycker framförallt andra och tredje perioden där vi visar vilket bra lag vi är. Nu åker mycket skridskor och vi ger inte upp så mycket defensivt utan ja, vi spelar våra spel helt enkelt. Så att, det var skönt att vi fick en sån här match efter bottennappet senast mot Carolina. Braden Point är tillbaka idag också. Vi får prata om hans betydelse för laget här. Han är oerhört viktig. Han är en av världens bästa tvåvägsspelare i den här ligan. Så att, oerhört viktigt för oss att han är tillbaka också. Det såg inte ut som att han missade så mycket tid. Så att, han är oerhört viktigt för vårt lag. Så att det är oerhört kul att se honom. Jag menar, ja, han var överallt ikväll så att det var kul att se. Det måste vara kul att vara där ute med den där kedjan. Ja, det är kul faktiskt. Det gäller bara att försöka hitta upp ytor och då vet man att puckarna kommer. Så att, nej, det är oerhört kul och vi har haft bra kemi här de senaste åren, framförallt då i powerplay. Men sen 5-5 när de tre kör ihop, det är oerhört kul att kolla på och såklart det är jättekul att vara där ute med dem. Du har ett par år kvar till 30, men match nummer 700 stackades av här idag. Hur kändes det att bara komma upp i nådden milstolpen? Nej, det är kul såklart och nej, man är bara... Man vet att det är få förundrat i den här ligan och få uppnå de matcherna. Men det som är absolut viktigast för mig är att jag har varit med samma klubb också. Det betyder oerhört mycket för mig. Stark klubbkänsla. Medan Modo från när jag var 5 år tills jag var 18 och från när jag var 18 tills nu här. Så att, det betyder oerhört mycket för mig. Så att, den här organisationen har gjort allt för mig och min familj. Så att, det betyder oerhört mycket för mig att det just var det för den här klubben. Hur känns det i kroppen annars då så här inledningsvis? Nej, det känns bra. Det är, som för mig idag också, det känns bättre andra och tredje perioden idag. Det känns som jag åkte lite med skridskor och ja, få igång det. Så att, jag måste åka skridskor för att vara bra, så att det måste jag fortsätta göra.